Hej munbärare, än en gång är det en sån där helg där det är gott och gott om premiärer, vilket hindrar mig från att ha något slags privatliv egentligen, eller partyliv åtminstone. Men det gör ju inte mig något. Jag hade partyhelg förra helgen, så det är coolt. Så jag har rivstartat den här fredagen med att ta troligtvis den mest creddiga av alla premiärer den här helgen, då den är Oscar-nominerad i ett flertal kategorier, bland annat bästa film då naturligtvis. Och det är filmen Whiplash med J.K. Simmons och Miles Teller. Jag ska bara ha min fusklapp här med namn, så jag inte failar lika hårt som jag gjorde i min recension av Kingsman Secret Service. Men J.K. Simmons och Miles Teller, det är de två centrala karaktärerna i den här filmen. Och filmen handlar om en jazztrummis som går på ett riktigt stort musikuniversitet då, och siktar på att bli med i en riktigt så här creddy jazzorkester som leds av en riktigt så här militant elitist som är stenhård då naturligtvis mot sina elever, spelar av J.K. Simmons då. Och grejen är naturligtvis då den här trummisen, han är oerhört, vad ska man säga, entusiastisk, nästan som besatt av att kunna spela som Buddy Rich. Den, om ni känner till honom, det är var en jazztrummis som han anses generellt att vara världens bästa trummis då. Och Buddy Rich är den här killens största idol då. Så därför är han ju naturligtvis väldigt, han kämpar väldigt hårt för att passa in i den här orkestern. Bara att den här läraren är så hård och så, han liksom pressar och pressar och pressar. Och naturligtvis har den här killen då, han vet att han är bra och han har ett ego. Och varje gång den här jazzläraren liksom göder hans ego det minsta, så blåser han upp det till så här enorma proportioner att jag är faktiskt bäst. Han sa att jag var den bästa, han föredrog mig. Och de håller på så där verkligen och bollar fram och tillbaka tills den här killen då når verkligen brytpunkten och det brister för honom helt och hållet. Jag menar, det är inte direkt någon spoiler, det är något man märker liksom antingen när man ser trailern eller vad man har hört om filmen innan kanske, eller man, och samt att man märker väldigt tidigt i filmen att det är vad det bygger upp mot. Det finns väldigt många liknande filmer där det handlar om en mentor som pressar en elev väldigt, väldigt hårt då. Vad som är, jag kan ju bara säga att den här filmen tyckte jag är helt och hållet fantastisk. Det är liksom toppbetyg. Hade jag gjort min 10 bästa för 2014-listan nu, så hade den här garanterat varit med på listan. Jag satte Birdman högst upp på den listan. Och jag menar, just för att, eller bland annat för att Birdman är en så träffsäker och lekfull naturligtvis satir gentemot konstvärlden och alltså elitismen inom konst- och teatervärlden. Whiplash gör ungefär samma sak fast med jazzvärlden och elitismen som finns i den världen. Det är alltså den här extrema elitismen, som att där är musik inte subjektivt, utan där är du bra så är du bra. Då kan du göra det här och det här och det här. Kan du inte det här och det här och det här, då är du värdelös i princip. Då kan du inte. Då är du en amatör.
För det är ju så, jazz handlar väldigt mycket om teknik och det är en väldigt tekniskt avancerad musikstil. Så till viss del får man ju helt enkelt hålla med om att ska man vara bra inom jazz, då måste man helt enkelt kunna en hel del. Annars är det inte bra, det är subjektivt eller ej, liksom. Som sagt, den här är inte lika lekfull kanske eller surrealistisk som Birdman är i sin satir och sådär. Utan den här är mer rak, rätt fram och allvarlig då. Det verkligen, alltså J.K. Simmons brukar vara rolig att se när han spelar de här typ av auktoritära, gapiga gubbarna. Men alltså i den här, det är inte ett dugg roligt att se honom. Han är rent av skrämmande, alltså i hur han spelar sin karaktär och hur den här karaktären beter sig mot andra människor. Alltså det funkar otroligt bra. Hans samspel med Miles Teller i den här filmen, de har alltså riktigt, riktigt bra kemi tillsammans, kan jag säga. Alltså när de är i samma scen och i samma rum och så vidare, det är alltså spänningen, det här tryckta som är mellan dem, det är oerhört påtagligt. Och man känner liksom att det finns en ömsesidig respekt dem emellan, men det här hatet nästan också de verkar hysa mot varandra är nästan, och föraktet liksom, det är förakt från J.K. Simmons karaktärs sida och hat från Miles Tellers karaktärs sida, så det liksom krockar blandat med den här ömsesidiga respekten då för bägge deras kärlek till jazz och det här att båda är lite elitister också, eller ganska mycket elitister vad gäller det här. Mer än något annat skulle jag säga att det här också är en film om, inte om att lyckas då med sina mål. Det är det ytliga liksom, det är hans resa mot att bli en bättre jazztrummis helt enkelt. Men mer än något annat så är det här också väldigt uppenbart en film som handlar om, vad heter det? Alltså misshandel, psykisk misshandel och hur man, alltså Miles Tellers karaktär är ett offer för misshandel, ett sånt här offer som jämt återvänder till förövaren för att söka dennes acceptans och beundran då. J.K. Simmons är den som misshandlar då. Som misshandlar både fysiskt och psykiskt i den här filmen. Mest psykiskt men också fysiskt. Och alltså hela filmen är liksom mer på ett plan, på ett lite djupare plan eller på ett annat plan i alla fall, är det hur Miles Tellers karaktär än gör så återvänder han ändå alltid till den här jazzläraren för att söka hans bekräftelse oavsett hur mycket han hatar honom eller oavsett liksom vad den här jazzläraren gör mot honom då. Och på det viset är det också en väldigt tragisk film. Det är en film som inte riktigt har någon moral. Så filmer behöver inte ha en moral. Alltså, och den här filmen slår inte in sig eller basunerar inte ut att det här är vår moral och det här följ dina drömmar som man kanske, och kämpa hårt så kommer det bli bra. Som man kan tro kanske vid första anblicken av Whiplash. Men det är mer en film i sådana fall, en sån här var på din vakt, alltså mot folk som misshandlar dig, alltså oavsett vilken typ av misshandel det är, i vilket sammanhang det är. Och det gör det till en väldigt smått deprimerande film faktiskt, men ändå väldigt bra. Den är väldigt intensiv också, filmen.
väldigt, väldigt intensiv. Tack vare den här, mest tack vare det som J.K. Simmons och Miles Teller skapar, den kemi de har som skapar den här väldigt täta stämningen och intensiva stämningen, va? Plus att den är redigerad, så redigerad och regisserad på det här viset att det är liksom så här långa scener där han kämpar, trummar tills händerna blöder, liksom det sprutar blod och svett över hela trumsättet, och medan J.K. Simmons står, hänger över honom och skriker i hans öra och bara stopp, börja och sådär. Det är väldigt intensivt. Det är såklart, om han gillar jazz är det mycket bra musik i den. Det är inte sån här, den är inte så här kantad med kända jazzlåtar, utan musiken i filmen är väl mer eller mindre när de spelar jazzlåtar i orkestern då. Men det är väldigt bra. Det kanske blir lite hackigt ibland eftersom det är musiklektioner i största del, så de bryter och stannar och så här hela tiden då. Lite som när någon byter låt hela tiden på en fest ungefär, fast de byter till samma låt om och om igen. Men det är väldigt bra, det är väldigt härligt att höra den här musiken, kan jag tycka i alla fall. Jag gillar jazz, särskilt den här typen av jazz som de spelar i den här filmen. Då. Så, alltså den film jag rekommenderar väldigt, väldigt högt. Det är en intensiv och väldigt närgången film. Det är lågbudgetfilm också naturligtvis. Eller för att det är en independent film då. Den är välgjord och så. Det syns inte att den är lågbudget annat än att i just de här närgångna miljöerna och scenerierna de har då naturligtvis. I och med fokuset på karaktärer då. Det är ju sättet liksom man maskerar att det är lågbudget, genom att fokusera mycket, mycket mer på karaktärerna än deras omgivningar. Så den är, alltså, det är en väldigt, väldigt bra film, en intensiv film. Inte en film man kanske slår på när man vill må bra, men en film som man ser när man, jag vet inte, när man helt enkelt vill ryckas med i en väldigt intensiv historia, och välberättad historia framför allt, så är det ju en skådespelarfilm, främst J.K. Simmons skådespelarfilm. För han gör ju det han är som allra bäst på i den här filmen. Miles Teller är bra också. Nu fusklapp igen. Melissa Benoist, eller Benoist. Jag kan inte direkt uttala hennes namn. Hon är bra i den kvinnliga huvudrollen. Hon är inte med så mycket, som sagt. Alltså sidokaraktärerna i den här filmen är inte med så mycket. Återigen, för det är J.K. Simmons och Miles Tellers film liksom. Och regissören Damien Chazelle, som jag har förstått det, så är det hans första långfilm då, det är hans långfilmsdebut. Jag tror den här filmen är baserad på en kortfilm han hade gjort tidigare då, med J.K. Simmons i huvudrollen som jazzläraren också då. Så det är kul, alltså det är en film som är väldigt härlig att se, även om den är obehaglig och otäck och intensiv. Och jag rekommenderar den verkligen högt alltså. Man måste gå och se den här, kan jag tycka, om man är filmintresserad. Och särskilt om man ska se Oscarsgalan också, för det här är nog en film som jag hejar lite på utöver liksom Birdman och några andra då. Alltså väldigt bra film, helt enkelt. Whiplash, en riktigt fantastisk upplevelse, må jag säga. Mycket mer än så har jag inte. Men jag kommer att återvända väldigt strax. För att recensera Jupiter Ascending, som premierar ikväll. Så på återseende.